Hej alla hundvänner! Nu byter vi lokal. Elin inleder. Där kommer Titti med sitt lilla ekipage för dagen. Hon backar så ordentligt. Heja! Vi ska alltså lämna lokalen på Örviksvägen 7 och flytta till Folkets hus i Skelleftehamn. Adressen blir Berzeliusgatan 2. Här får du se en filmsnutt från när vi hämtar andra lasset. Går det bra, Titti? Så jävligt bra går det. Är du pigg? Sen rullar vi iväg. Det är som någon sorts cirkusekipage, eller vad tycker du? Sen fick vi klura på hur vi skulle få in de skittunga omklädningsskåpen. Både tunga och svåra att få fäste på om man ska bära dem. Så vi tänkte ut en plan. Vi är lite lätt speedade och övertrötta samtidigt. Sista biten in i lokalen fick vi tänka ut en ny lösning. När det var dags för skåp 2 så gick vi på ren rutin. Vi får räkna.